välkomna till ett nytt avsnitt av min julkalender. Gud vad tråkigt det är att jag startar varje avsnitt så här, men skitsamma. Vet du vad vi ska göra idag? Jag och Katie ska åka till Ullared! Jag har längtat efter det här sen i typ augusti, i juli, augusti. Att åka typ julhandla och bara handla. Jag är så taggad. Så nu är vi utanför Vendelas hus och väntar på, hon är där nere och grejen ser nog ut där. Där är hon. Ja, så vi väntar på att hon ska bli färdig. Så ska vi åka. Klockan är 20. Det är 20 tidigt. Men klockan är 6.03. Yes, och jag har aldrig kört till Ullared själv. Så det här blir ju väldigt, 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 väldigt spännande. Kommer vi klara det? Ingen vet. Ja. Så vi ska se när hon kommer. Ella! Vi ska åka till Ullared! En film till Vendela, om man vill ha. Morgonfejset. Morgonfejset. Let's go. Vi är framme i Ullared nu, vi överlevde resan. Det är så här, frågan är hur många nischobor man kommer se. Jättemånga. Det kommer bli skitpinsamt att gå och filma där inne nu. Men jag känner inte människorna så att vi ska hämta kundvagn. Mm. Det kommer gå typ 20 minuter, så kommer jag behöva kissa. Jag med, om ens det. Oj. Ja. Innanför dörrarna typ så. Där finns det kundvagnar. Åh, skönt att ha så nära. Yes. Låt om jag kommer säga vatt många gånger idag, men jag hör så, alltså jag behöver få riktigt höra för att jag hör ingenting, speciellt under den här låten. Jag bara, okej, alltså jag har längtat efter det så mycket. Jag med. Kundvagnet, vill vi ta två korgar med? Jag tar två. Ja, du vill ha det där. Yes, alltid. Men du, då... Som ett barn. Vendela, vi ska dit. Vi ska köpa kalendrar till mitt smakprov. Jag vill typ ha någon sån här med... Ja. På riktigt. Ska jag göra så här då? Här är min kant. Yes. Jag tog den gula hemma tror jag. Nu ska vi se, vi ska hitta hudlotion. Någon bra. Där borta är ju typ sån här body lotion. Eller sån här vet. Ja, det är det. Och här är det. Han bara, två vissa källar fullar det. Ett två vissa källar. Fast Nivea är ju rätt bra ändå. Ja, det är det. Den här ser jag inte igen här. Nej. Och så kolla vad som var här. Typ sån här. Och nu var den doftade. Kan man öppna. Ja. Det luktar inget speciellt, helt okej. Ska vi ta med kundvagnen dit bort eller? Ja, men inte bort. Det blir bra. Där var du. Facial mist. Det ska väl vara någon ansiktsvatten. Livets tröja. Det finns ju bara dock. Men jag tänker att det inte gör någonting. Men det är väl lite skönt. Men det är skönt att ha en oversize. Du vill inte ha en Pepsi. Pepsi-tröja. Nej, fan känner. Ja. Cola. Det blir jättebra. Jag ska köpa två nya bambuunderställ. Ett som jag ska ha på jobbet. Och ett som jag ska träna i. För att mina är rätt äckliga från när man spelade bandy. Nu är vi på lekavdelningen. Vendela letar efter något så här tält. Till något barn hon känner. En kompis. Men det är lite svårt, vi hittar ingen. Och det här är jätteawkward. Men vi är på leksaksavdelningen, det är jätteintressant. Vendela, där är våra vagn. Här.
bara lämna mig. Hon bara gick iväg. Nu ska vi gå och äta. Food. Vi har längtat efter mat sen vi kom hit. Dålig frukost. Undrar vad man ska ha för något. Och det är pepparkake i ketchupen. Är du redo? Ja. Oj vad du är ofokuserad. Nu ska vi äta. Jag är så hungrig. Det här ska bli så gott. Nu har vi ätit. Det var jättegott. Och nu är det filmtime! Vi ska gå på toa, sen ska vi passa på att gå ner igen när alla folket äter nu typ. Så kanske det är lite mindre folk för man får panik. Hit ska vi, toaletten. Platsen passar ju in. Så just det var ju oddsen att man träffar Emma här. Alltså så här, av alla dagar man kan åka hit. Det är ju din mamma. Av alla dagar man kan åka hit och alla människor man kan träffa. Och jag saknar dig Emma om du ser det här. Det var så kul att träffa dig. Nu ska jag ner hit. Är du med Katie? Jag är med. Jag är med. Oj oj oj. Du trillade typ. Jag har köpt ett jättefint pussel. Lite finare så här. Ni ser inte nu men typ Disney-pussel. Jag samlar allt mod till att kunna filma här inne. Titta, där är sådana här pulkar. Vänta, ser du där borta? Ja! Alltså jag borde köpa. Ja, det! Bams igen nu! Absolut. Absolut, det ska jag ha. Tänk om jag hade spelat med här. Coolaste kid eller barnet i stan. En pung. Cykelhandskar vill jag ha. Är ni jättenära nu? Såna här vill jag ha. Nu ska jag testa. Det får bli medium tror jag. Vi har tappat bort Vendela. Här är hon. Här, hej! Hej! Har du hittat en fin termos? Jag vet om det här är bättre. Jag tror den sitter och äter ut. Nu ska jag Vendela köpa godis. Färdkost. Vi behöver ju inte gå ner till källaren en gång till. Nej. Du ska inte ha någon låda. Du behöver inte ha någon låda. Nej. Vi ska bara lämna tillbaka det där understället. Ja. Jag vill nog inte ha den här flisen. För jag pallar inte. Men jag ska köpa cola. Jag med. Let's go. Jag är typ sugen på allt eller allt och ingenting. Eller man ska köpa något bar och typ såhär. Ja. Något choklad, typ Marabou eller något. Massa julsaker. Eller det är ju inte så konstigt att det börjar närma sig jul, men nu Vendela ringde mig men jag är på väg tillbaka till henne. Vi har typ blivit klara så vi ska åka hem. Jag har bara lämnat ett underställ jag inte skulle ha för jag köpte två paket men jag ska bara ett. Vi känner oss som sagt helt klara. Jag börjar få lite stress på alla människor som är i vägen. Hon ser mig nu som hon håller på. Men det känns som att det är någonting jag har glömt. Jag kan inte komma på vad riktigt. Men det kommer jag väl på när jag kommer hem. Så också. Jag känner mig rätt nöjd. Oops. Ja. En gran. Fint. Förlåt att jag inte svarade men jag tänkte att jag var ändå på väg. Det är bra. Jag var rädd att jag kunde få sig själv. Fokus. Nu så. Nej. Nu. Nu. Ska vi dra? Ja. Eller känner du det här? Ja, jag ska bara hämta en chokladbit. Ja. Bästa köpet är ändå typ pusslet. Så fint. Ja, nu drar vi till kassan. Ja.
Nu ska vi gå tillbaka till bilen. Mitt gick på 1088, så jag är rätt nöjd faktiskt. Men ja, här har vi skapelsen. Och här har vi en skapelse. Ja, klockan är typ bara 12:15. Och vi är färdiga. Ja, nu ska vi åka hem igen i alla fall. Just see those sleigh bells jingle and ring tingle tingle.